budskapet som vi kan ge är att det är så otroligt viktigt med de företag i våra kommuner, inte minst och andra som bidrar med så otroligt mycket. Inte bara genom att ha verksamhet, men också genom att våga anställa, våga finnas ute i samhället och vara förebilder. Och Farouk är en väldigt bra förebild. Så vi är väldigt stolta över att han är här och att han också nominerat till det pris idag. Så det budskap vi vill sända är att företagare är viktiga. Och Farouk är viktig. Tack. Ja, det vi gör här ikväll det är att vi samlas företagare. Det är då Upplandsbro kommun som är arrangör tillsammans med företagarna och damernas affärsnätverk. Så vi är 260 stycken företagare här ikväll som firar och umgås tillsammans. Benim ismim Faruk Yıldız. Konya'nın Kul ilçesinden İsveç'e 1983 yılında geldim. Geldiğim yıldan beri bu bölgede çalışıyorum. 2001 yılında hamburger işletmeciliğine başladım. Önceden restorancılık yapıyordum. Bu bölgede herkes beni tanır. Müşterilerle çok iyi ilişkilerim olduğu için bir aile gibi iç içe geçtik. Çoğunun güvenirliğini kazandım. Sorunlar olduğu zaman bana gelirler. Ben de yardım yapabildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum ve yapıyorum. Bundan dolayı da belediye beni yılın esnaf adayı gösterdi. Türkiye'den gelip de bütün İsveçlinin güvenirliğini kazanmak benim için ayrı bir gurur. Buraya geleli 83'te geldim. 4 jenerasyon gördüm. Daha hizmet ediyorum. Çok mutluyum burada olmaktan. Damernas stora pris. Damernas affärsnätverk delar ut sitt stora pris till en företagare eller ett företag som visar en hög effektivitet inom sitt yrke och som ger sina kunder mer än de förväntar sig. Och den nominerade är Faruk Yıldız, grillbaren. Faruk Yıldız ser och känner varenda ungdom i Bro, vet vad de heter och pratar med var och en av dem. Faruk stöttar och motiverar och är en viktig del i vardagen för många. Med sitt engagemang och sin tolerans för allas olikheter gör han så mycket mer än fyller magen med snabbmat. Det är mycket skönt att man är för det är verkligen ett kvitto på att man gör rätt. Therese och Örja Nilsson. Faruk Yıldız. Känner sig sälta och respekterade. Han känner varandra ungdom i Bro, vet vad de heter och pratar med var och en av dem. Han engagerar sig i deras vardag och uppmärksammar stora som små bedrifter oavsett om det handlar om minskat skolk eller en kuppvinst. Faruk stöttar och motiverar, visar engagemang och entusiasm och lockar på så sätt fram det bästa ur varje individ. Jättegrattis!
Jättebra. Vad är ditt, det verkar vara 1000 människor som älskar dig från Lotterna för Teppan. Alla vet jag mer. Jag vet exakt vem det är. Jag kommer säkert dig imorgon. Det är det. Jag utanför påan. Vad sa du? Träffade utanför. Jag kommer ihåg att vi träffades utanför påan. Jag var träffade ju inte, men jag anar redan varför alla älskar dig. För nu är det fan jävla. Och en stor jävla applåd till. Och så ska vi gå där. Där. Och så tar vi den. Och så ska vi komma igen. Men tar vi några till ännu med och så in i kava. Snyggt. Mycket bra. Jättebra. Fortsätt med det där. Nu så. Är att dela ut kvällen.